Olof Thorsson är på väg till Jägersros vinnarcirkel, för nu har han vunnit eftermiddagens första lopp, V4-1 med Vasco de Gama. Grattis! Tack så mycket! Meter för meter tog du in på upploppet, det var spännande. Ja, jag trodde inte att jag hann dit faktiskt. Men gjorde jag... du inte? Nej, det trodde jag inte. Men det gjorde du ju. Ja, det var spännande och bra. Och det gick rejält fort där 5-600 sista metrarna. Ja, var väldigt var sakta det blev första varvet, så att då grusades mina segerförhoppningar kände sig som, men ja, sen kom jag precis som du sa meter för meter var hela upploppet ner. Mm. Gör det bra den här hästen. Har vunnit här förut också. Ja, det är då jag vinner. Något annat vinner jag inte. Så nu får jag fortsätta åka hit då. Mm. Fick ett bra lopp. Du gav hästen ett bra lopp också. Ja. Han, det blev väldigt bra. Och de felar väl bort sig några av de värsta konkurrenterna också. Stort grattis. Tack så hemskt mycket. Säger Olof Thorsson som ställer till med en liten överraskning här. När han inleder V4 med Vasco de Gama.